Som företagsvän till Musikbojen så står vi i For Sound för musikinstrumenten i musikterapin. Jag blir kontaktad utav den musikterapeuten och med önskemål på instrument så skänker vi det till verksamheten. Jag har en privat relation till det här på något sätt. Jag var med min dotter på ett barnsjukhus i Stockholm och satt i väntrummet och så slog det mig vad fint det hade varit om vi hade haft ett For Sound-rummet på det här sjukhuset, fyllt med musikinstrument för barn att spela på. Så kom jag tillbaka till jobbet dagen efter och så sa jag det till min chef. Och då hade han precis fått ett mejl från Musikbojen och sa att skulle det här vara någonting att satsa på? Så kom jag i kontakt med Musikbojen att det var liksom, det började i mitt huvud faktiskt och sen så blev det presenterat på fat.